Jag heter Carolina von Schantz och jag jobbar på Tetra Laval Food for Development. Vi är en liten enhet som jobbar med utvecklingsländer och hur man ska förbättra livsmedelskedjan i utvecklingsländer. Och det som jag tar med mig som också ligger mig väldigt varmt om hjärtat är ju den stora helheten och det globala perspektivet. Hur ska vi kunna mätta den växande befolkningen? Och hur komplext det faktiskt är och hur allt hänger ihop. Hur viktigt det är att man kan samarbeta över gränser, genom både företag och den publika sektorn.